Fantastiskt! Välkommen, Batman. Det är Robins bil! Helt otroligt! Ja! Jag är Batman! Hej, Batmans motorcykel! Men du, kalla mig Bibi. Okej, Bibi. Kan vi snälla ta bort den? Hallå där, Batwing. Kan vi kalla dig Wing? Absolut inte. Oh, vad sjukt! Oh, förlåt, jag har aldrig växt till liv förut. Det är okej, det var bara en liten buff. Buff? Du, jag gillar det. Kan ni fatta det här? Helt otroligt! Jag kan prata! Jag kommer sakna till buff! Hej, ni kan inte ta mig! Alltså, här kommer jag! Jag med! Nej, lägg ner den! Nej, den är dyrbar! Vad gör ni? Nej! Jag vet att allt det nya är spännande, men ni kom till liv av en anledning. Bidi har rätt. Den otäcka Zoom-legionen kommer försöka ta henne. De är fordon som fått liv, precis som ni. Men de är inte lika snälla. Vi måste stoppa dem! Vänta lite, vi är inga hjältar. Vi är transporter. Vi bara kör Batman dit han vill. Ja, just det. Mm-hmm. Det hon sa. Vad är det ni pratar om? Ni är inga fjuttiga kombis. Ni är fullutrustade till vindrutetorkarna med superprylar och avancerad bärteknik. Var och en av er är exceptionell. Till exempel, Bam kan skjuta batterangen på 30 meters håll med en exakt pricksäkerhet. Redbird blir näst intill osynlig med hjälp av sin kamouflagekaross. BB, du har designats för att klara de mest fruktade stuntuppdragen. Batwing, dina konster i luften är oöverträffade. Och Buff, din kraftfulla vinsch klarar vad som helst. Woho! Ja! Är det här jag brukar vincha? Nej! Håll koll på vinchen! Allt det där och mer gör er till ett mycket speciellt gäng. Inte bara ett gäng, ett team. Och jag kallar oss Batbilarna! Ja, coola! Batastiskt! Ert uppdrag är att hålla Gothams gator säkra med hjälp av fart, kraft och helt unika Bat-teknologi. Och det innebär att stoppa Zoom-legionen från att knycka vår kära Bat-dator. De är med all säkerhet på väg hit. Om ni skyndar kan ni nog stoppa dem vid Gothams nöjesstråk. Jag vet inte. Måste vi? Hörrni, jag vet att det är läskigt. Det tycker jag också. Jag trodde aldrig jag kunde bli som Batman. Och nu vet jag att jag hade rätt. Det kan jag inte. Men kanske kan jag vara en hjälte på mitt eget sätt. Och det kanske ni också kan. Jag är på. Samma här. Och jag med. Okej. Okej. Batbilar. Plattan i mattan. Hörru. Förlåt. Ta det lugnt. Kom igen. Ni vet att ni alla har er alldeles egna utfart ur Batgrottan, väl? Vår glömde... Förlåt. Okej, vi testar igen. Go, go, go!